one out too. Muffin.
not. Ögonen måste bara vänja sig. Snart såg de träd, stenarna, inte bara mig. Thank you.
Nej, ingen. Ja, det är så. Ja. Thank you.
I wanna jump music everywhere. My God, my God. Alla knä där, man har ju skinnet där. Stopp, nej. Vänta mig inte då, vänta.